Tycker du om dina fans? Jag tycker inte om dem. Du tycker om dem? Jag älskar dem. Nej, det är fan inte god morgon, men hej på er menar jag. Just nu är jag i Gävle hos en viss människa. Kom och säg hej. Hallå ja, välkommen till Gävle. Fy fan vad du luktar vitlök. Det där är fan illa på riktigt. Hör som helst, vi är i Gävle nu. Och fy fan vad det blåser. Och vi är på väg till ett litet så här secret hideout. Vi ska testa så här. Niklas ska inte testa, men jag ska testa första gången i mitt liv VR. Du vet så här, virtual reality, HTC Vive. Fan, ser ni det här? Fan, skicka ett set till mig. Nej, men vi ska testa det nu. Och då tänkte jag att ni skulle få följa med. Och sen ikväll ska vi ut på restaurang och käka lite fin mat. Allt möjligt. Hoppas ni har det bra på restaurangen. Jag undrar, vad äter ni för något? Det kanske låter gott. Jag hoppas jag fick det där. Tackar detta. Jävla kille, alltså han får mig att gå i snön. Bara för att han ska hoppa. Ni jävla snöbollar. Oh. Nej. Men hur som helst, det är typ, alltså det är typ 8 minus här. Det är ändå helt fan okej. Okay. Alltså, när jag vaknade i morse, då hade jag 23 minusgrader. Fan, kommentera gärna hur kallt ni har det där hemma. Kallt, hoppas jag. Oh. Hoppas ni har kallt än oss i alla fall. Men nu ska vi gå in och nu ska vi spela VR faktiskt. Så... Here we go! Vi är framme här på något så här gaming center. Och här är så här Niklas lilla barn. Lilla lekplats. Ja, absolut. Det är så här, jag vet inte om ni kan någonting, men det här är så här hörlurar som man har på huvudet. Men det är så jävla mörkt. Vi kan ta fram det alltså. Vi tar fram det. Så här är vad man använder sig av. Man har två handkontroller. Så här. Det ser ut som så här någonting annat. Ja, det är. Sen har vi headsetet. Yes. Med hörlurar som sagt. Yes. Och det är allt som behövs. Förutom då de här två sensorerna. Sitter en där på den sidan. En där. Och en där. Nice. Så tillsammans så bildar detta setet. Så att vi ska faktiskt stanna här. Så sätta på Victor detta och så kör vi. Alright. Let's go, let's go. Jag är fan redo. Testa, jag tror inte det. Nej, mitt hår kommer bli fuckat nu. Du kan fixa hårt sen igen. Ja, vi hinner det. Så här, upp. Så här. The struggle in the life of Victor Höglund. The hair must be perfect. Oh jävlar, nej jag kan inte ha brillor här. Du, om du kommer närmare mig så jag tror att du ser mig, men jag kommer närmare. Tror du? Nej, du ser inte där än. Nej, se. Så, bra. Vi ska göra så här faktiskt. Du ser på golvet va? Ser de gröna linjerna? Ja. Det är liksom var väggarna går liksom. Så du kan röra dig överallt förutom då i de gröna linjerna. Vart går den här sladden då? Ja, det är bakom. Så bara gå rakt ut. Testa gå lite runt. Ja. Så ser du. Vi har en läskigt där. Åh jävlar! Så kommer du från här kanterna så ser du det så här. Ja, det kommer jävla bra. Bra. Och vi, ja. Nu kan jag se dig. Precis. Tjena! Så här ser det ut, ska vi se. Ja. Alltså, det är typ så här värsta ramen. Fan, vi skulle haft strap eller något. Så, och så... Så hämtar du dem och så håller du inne. Så du måste hålla inne. Du måste greppa här med de här. Oh wow. Så du måste greppa dem för att få upp dem. Och så släpper du så tappar du dem. Så, det. Så, du kan, så att det tar lite tid innan de kommer tillbaka igen. Skjut då, du får skjuta snabbare. Handen också. What the fuck? Ser du hur jag laddar om så här? Ja. Nu kör Niklas för fullt här, wow.
Jag fick upp menyn i mitten av spelet. Men jävlar, han pangar fan allt och alla alltså. Vad fan är det? Du, vad fan händer här då? Jag kommer att gå in i skåpet. Wow, det var fett läskigt. Fan, jag håller på att skita ner mig ibland. Så måste man trycka in och hålla kvar så kan inte. Nu sitter vi i bilen, vi ska iväg och åka. Eller vi ska iväg och äta med det. Det är lite mörkt så ni kan inte se. Men klockan är 7 och vi ska till Oneri. Yeah. Kom igen. Åh, jag satt den. Du ska ha handen i luften, så här. Bara fuck upp. Så, nu är vi framme vid O'Learys här inne. Vi har tydligen bord nummer 4. Ska vi se här. If we find it. You know man. There they are sitting, nice. Så nu har vi liksom kommit in här på O'Learys. Popcorn. Tja Robin. Så hej. Tja. Nu måste vinka. Hedman. Han som suger på CS. Han som jag får carrya varje game. Men helt ärligt, jag carryade honom från MG1 till LEM på en dag. Va? Du vet att det är jag som har DJ-skills. Du fick ett ace en gång och du tror att du är bäst i världen. No maten kom hit! Den är alkoholfri, så oroa dig inte. Här är min mat. Det är Niklas hart. Hart. Niklas mat. Det är same shit. Så att det är lite roligt här. Niklas mat heter fajitas. Vegetariskt, som ni vet det. Inte för jag är vegetarian. Det är vegan. Vegan. Men det är bra att äta mindre kött. Ska du ta bort den nu? Dabba för oss. Dabba. Ja, det bästa. Nej, det kommer här. Levan. Nej, jag ska lämna den i stolen. Victor, jag kommer seriöst. Victor. Fuck. Nej, men du har fel. Här uppe ska du vara. Va? Nu är du här på mig. Sådär. Nej, men nej, så. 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 Är det bra? Det är ganska blött här. Vi tappar massa fisk. Bra vinkel. Det är bra vinkel. Det värsta du är den här. Jag känner mig som en fisk. Hon ångrar sig. Jag känner mig. Victor, kan du bara filma på hans näsa? Långt in. Wow, kolla utsikten. Skämt åsido, det är fett fin utsikt. Nu ska vi till Galleria 9. Oh, jävlar många bussplatser. Så här man lat åker från en till den andra. Så det är skillnad typ så här, vad kan det vara? 15 meter eller en varje. Om ens det är 10 meter kanske. Så här. Och hoppa på en. Hur fan kul bara hoppa på en. Så får man en hållplats. Fett nice. Wow. Nu är vi ute och promenerar. Promenixar. Så här. Jävlar, det är så här jävligt fin stad om jag ska vara helt ärlig. Det är så här. Det är kul att upptäcka ändå. Det är men det är så jävla tråkiga människor, det är förbannat kallt alltid. Ja, jag har märkt det alltså, människorna är fett stela. Det är det som är problemet. Men, tycker de slick? Jag kan ha inget uttal eftersom jag är för gammal för slick. Där får man bara slick. Slick city. Va? Men ändå Victor, så ska du också få sätta dina fötter där. Jag fyller 18, åh gud vilken dålig vinkel jag hade.
fyller 18 den 27 februari, så det är fan inte, det är inte länge kvar, grabbar. Det är 18 års hype. Ja, de har så här fett fin, oh, de har så här fett fin entré. Men Niklas partypooper, han bara, nej, vi går in där borta. Var fan ska vi gå in då? Här. Mannen, det är inte alls lika jävla fancy. This is not as fancy, dude. All right, dude. Ja, du, det var här vi satt och käkade. Det var det här vi käkade. Här käkade vi. Fan, jag är så uppklämma alltså. På? Det finns mycket olika mat att välja på. Det är Subway. Det finns kebab. Kebab. Det finns sushi. Pizza. Det finns pizza. Det finns var finns sushi? Bakom. Ja. Happy. Det är nice food court ändå. Är Niklas mat? Vad beställer du för mat? Nu tog vi faktiskt bokade grönsaker med thai rödcurry. Men du, det är inte veganskt. Du måste tänka så här, du måste tänka så här veganskt life. Men jag är ju vegan för life. Det är så här på YouTube, då måste man vara vegan. Jag är inte vegan, jag är absolut ingen vegetarian heller. Jag tycker att man ska ta ner lite på köttkonsumtionen, för att det blir lätt så jävla mycket. Vet, man äter kött både hemma och på jobbet, och så bjuder folk på kött, och sen kött dit, sen köttar vi hit, sen ibland så köttar jag lite, så att mindre kött. Köttar du. Så att det är därför vi ska försöka hålla ner konsumtionen. Du får vlogga själv. Jag får vlogga på. Ja. Här, vi vloggar in på. Berätta liksom vad som händer. Vad som händer? Ja. Vi är mitt crib. Inne på en bajslutande toa. Ja. Som Liam här har skitit. Yes, yes. Och jag måste städa. Och du skulle pissa då, skulle du göra? Ja, skulle ställa upp den här då. Ta upp den här. Nej, ja, då kanske inte jag syns. Jo. Så då. Alltså lite snett. Jag måste fixa den här. Så. Så ställ och pissa. Ja. Kommer du vara med på kameran? Jag sitter ner. Så att kanske bilden kanske är mindre på kameran. Men det här och du måste är städa också. Du måste göra rent. Ja. Vi måste. Åh. Jag kommer snart. Ja. Jag sitter kvar här. Logga själv. Ja, jag loggar här. Darkest of days, so I don't want to break away. Ja, men jag ser för fan ut som en becknare. Don't give up, na na na. I won't give up, na na na. Let me love you, let me love you. Vi har snackat i tullet, vi har varit på kappen. Jag har på Snapchat hela natten. Ägat alla bilder på Instagram. Dina vänner, de vet att vi gillar varann. Prata flera timmar i telefon. Här har vi diskkärringen här. Jajemus. Och så får vi se, vart är du? Där är du. Jajemus. Hej, tar du bort den där sen? Ställ den, släng den sen bara. Skruva på den på den gröna. Skruva på den, ja. Skruva. Men vad skruvar vi på den? Baby. Ja. Det går inte att prata med någon där. Ja, det går inte att, vill du gå ut och snacka här i vloggen när du håller på att spela massa musik? Ja, tror han ska ta med det här? Det är inte jävla chans i världen. Det här ska han klippa bort. Kan man klippa bort det här? Det här ska han klippa bort. Varför? När du står och dansar, visst, men det här. Jag tutte så här. Han kan inte klippa bort det här! Min gumma. Tjena! Idag tänkte jag att vi ska snacka lite om så här bajs och lite sånt där. Nu lämnar vi Victor i fred. Nej! Gee animals! Jag har fyra pers här. Vad är det då? Stor dag. Två. Ja, och jag är Lia. Lia. Tjej,
Like the way it hurts. Jaha. Ja, då sjunger jag fel. Jag antar att du inte har en hårfön. Nej, det har jag inte. Men jag har kam. Det funkar, kam har jag. Den ska ligga inne på. Nu är vi i mitt crib här. Colorama, min moster. Som jag sponsrar. Vad som ni vet. Sponsored. Så det är fortfarande bajs här inne. Där, den är rosa. Fan vad nice, kolla den här. En rosa liten. Ja, rosa. Ska vi se om Victor får till håret. Ovanligt att han inte får till det. Jo, det där satt bra där bak. Gör det. Ja, det var. Visa kameran. Det ligger fett bra där. Så en grej är att jag ska lära er en grej. Så, nu på Gävles torg. Gävles torg, Gävles torg. Hey, hey, det var här. Det var här jag fick en, vad heter, raket rätt på armen på nyår. Va? Alltså, jo, jag stod här. Det kom jag stor. Jag stod i stadion och fick en under foten. Ja, det var jag fan, var det ganska mycket Gävle ändå. Det är fett fint här. Kolla vilken gran. Det är underbart i Gävle. Så här fina ljus och sånt. Och här, här är också en fin. Va? Här är också en fin. Det är jättevacker. Men nu ska vi till Donken i alla fall, för jag är starving. Som man säger på svengelska. Så att ja. Ni som bor i Gävle, ni vet. Ni vet. Vad fan är det man brukar säga? DSVDV. Det som vet om vet. Ja, det som vet om vet. De som vet om vet. Nej, det som vet. Det som vet om vet. Nej, det som vet om vet. Eller de som... Nej, vad fan säger man? De som vet. De som vet. De som vet. De som vet om vet. Nej, nice. Nice. Fattar du hur hungrig jag är, eller? Nej, inte armen. Det har asont. Vad händer? Du. Nej, bror. Jag tycker bara... I was walking in Memphis. Åh, oh, den tar vi. Tjena! Hallå där. Klockan är... Kvart över tolv. Kvart över tolv. Det är bara jävla skönt. Det är bara, alltså det är skönt. Det är ett kort spel. Som ni ser, ja. Intressant. Sköna människor. Men jag tycker att det är också. Du vill ha de andra också. Du vill det. Alltså jag... Ey, ey, gå. Det, hallå, här. Ey, okej. Ja. Vem har vi här? Va? Kom, det är vloggen. Ja. Vi ska se hem. Vem har vi här? Louise. Och vad gör du om dagarna? Spelar innebandy. Innebandy? Är du bra på det? Nej. Inte det? Inte bra. I? Va? I vilket lag? Nu! Du! Du kör igång! Ja! Kör igång! Wake it, wake it! Nej, bro. Jag bor. Alltså... Jag är din, du kan anställa mig och filma mig, alltså jag är din filmare. Du kan vara min kameraman. Exakt, det har de gjort på Johan Olsson alla. De har en anställd. Och då säger jag så här, Viktor. Jag har frågat dig, så många av dina fans frågar. Ja. Tycker du om dina fans? Jag tycker inte om dem. Du tycker om dem? Jag älskar dem. Du älskar dem. Vilken sköning han är. Och vad är det här? Där. Vet du varför? Ever since I left the city, you. Nu är vi tillbaka. Tagning två. Också. Har du inte ögat? Ja. Det är inte bra. Det är fett illa. Paparazzis överallt. Alltså jag orkar inte. Fattar du mitt liv eller? Viktor. Tjena. Tjena. Vi blir utslängda av polisen. Ja, vi blir utslängda av polisen. Och, eller väktarna om man ska vara. Vi blir utslängda av polisen. Ja, så nu...
Nu går vi här. Gävle City liksom. Klockan är... Hur mycket är den? För lite. Klockan är 2:55. På väg mot Gulf. Ska käka varmkorv. Eller hur, Viktor? Det är varmkorvsdags. Det är dags för varmkorv. Det är dags för en varmkorv. Den var rätt kul ikväll. Det var chill. Det var riktigt chill. Viktor, fixar. Högtalare. Tack gullis. Hej bror, jag såg vloggen här. Hej för sig. Sista gång. Hej, ring back till dig. Ring back till dig. Vilken mora. Köt är så lång att det måste hålla sig där för att prata. Hej, hälsning till Viktor. Eller till alla av hans fans. Det är att kom till Gävle, det är fett roligt. Ja, här är vi fan kul. Det är roligt, Viktor sa det själv, det är hans bästa dag. Och nu är vi på väg, var är vi någonstans? Ja, vart är vi? Vi är ute och vandrar i Gävle. Ute och vandrar, och vad fan är Viktor? Vi är på väg och ska gå till Gulf. Exakt. Har jag redan sagt en gång, men... Har du? Ja. När då? Direkt när vi kommer ut från dig. Aha. Han, nej, vi han klipper Gulf och klistrar lite. Exakt. Och nu ska vi till Gulf och käka korv. Åh, shit. Varmkorv. Eller jag kodde rätt fel, men... Nej, jag har inget kort. Har du inget kort med? Jag har ju för fan gått av igår. Nej. Jo, det gick av på väg mot, vad heter det, Hagaström. Du gick av i bussautomaten för jag drog utåt när det satt i. Så det gick av i kortautomaten, så vi fick inte ut det. Så halva mitt kort sitter i automaten. Nu lyckas man. Ja, jag vet inte. Alltså, så jag, ja. Ja, men jag tror jag har löst med mig. Måste jag löst. Ja, då så. Eller massor. Vad fan, vad sega de här. Åh, jävlar vad nära. Vi måste göra sån här cool. Du vet, de brukar ju ställa den så här nere på barken när man går över den och grejer. Vi måste ställa den så här. Den är här. Nej, kan man ställa den sån? Ja. Okej, kolla. Så när kommer man med i hans låt? Den där kommer man med. Den där kommer man med. Där. Som sagt, jag och min grabb Liam här, Viktor. Och två tjejer. Och två tjejer. Vem är de? Gud. Det är dags för varmkorv. Varmkorv. Följ med oss in på en tid. Nej, va? Det är låst. Personen är strax tillbaka. Men vad fan? Har du en klocka? Vad är det här? Där är du! Ja, kolla. Åh, oh, titta vad snabb han var. Åh, titta, vi är med på kameran. Kolla, filma på kameran, filma på kameran. Fan, wow. Filma på kameran. Filma på skärmen. Åh, vad efter det här. Men du har en korv. Ja, men du ska inte betala något. Jo, fyra korvar. Fyra. Två grillade, så har vi kappat oss hos till bacon. Vad vill ni ha? Varmkorv. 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 Bra. Kör. Vi har 82. Det var ljust eller grovt bröd. Ljust. Och här har vi varmkorven. Mm-hmm. Jag vill ha en campanos. Yes. Hallå, vill du ha någonting att dricka? Nej. Ja. Nej. Vad ska vi köpa? Vad är upp och ner för? Nej, det är kanske där. Jo det. Vad är upp och ner för? Nej, nu. Ställ på bordet. Nej, vi ska göra en sån här. Vänta. Ställ en dabor, du kan vicka upp. Vad gör du? Ja, det där blir en bra till vloggen. Vänta, jag vill göra... Det där blir fett bra. Hej, låt oss tacka dig. Jag vill ha den här lite. Du måste stänga, jag vill komma. Ja, han är sådana bror. Oh shit, everybody start running.
Som sagt, klockan är 4:15. Jonas och däckad. Jonas och däckad. Du vet, klockan är, vad fan är klockan ens? 4:30 på en måndag morgon. Eller måndag eftermiddag. Och vi vaknade typ en timme sen. Vi drar så här fetaste morgonmaten, kan man säga. Ser precis som hela pounder. Men jag är fett hungrig, så att vi var lite så här goals couple, couple goals. För han så frågade mig om jag åt det där, inte jalapeno, vad fan är det? Det är feferoni. Feferoni, han bara, jag äter de där. Jag bara, nej. Jag bara, äter du tomat? Han bara, nej. Så jag tog hans tomat, han tog min feferoni. Riktigt så här goals. Okej, ska vi göra en first impression då? Man måste alltid göra så här. Man tar tallriken och så skålar man. Man måste skåla med tallriken. Det är så. Alltid, alltid, alltid. Va? Och så sen smakar vi. Det var nice. Mm. Mm. Kebab-tallriken här. Dude, ni satt verkligen inte fel alltså.